fortsättningen på derivata ska vi kolla på lite mer funktioner och deriveringsreglerna. Kolla på två olika exempel. Först deriverar vi de här två. Vi har f av x 1 delat x upphöjt till 2. Det vi har kollat på förut, det är ju mest så här, hur delar vi, deriverar man x upphöjt till 2 och x upphöjt till 3 och ja, sådana. Men vad händer om den sitter i nämnaren här? Ja, då ska vi kolla på det. Egentligen är det ju samma regel fortfarande. Att om vi har sådär, deriverar vi det. Så då hamnar tvåan framför. Och vi minskar den där med 1, så det blir x upphöjt 1. Samma regel fortfarande. Då tycker jag det är lättast att skriva om det här. Så att 1 genom x upphöjt 2, det är samma som x upphöjt i minus 2. Eller 1 x upphöjt till minus 2. Det spelar som ingen roll. Nu tycker jag det blir lättare att derivera den där. Därför att om vi har funktionen som ser ut så här. Om vi då deriverar den. Den där hamnar framför. Och x upphöjt i, vi minskar den med 1. Då blir det minus 3. Så ändå skriver man det så. Eller så skriver man minus 2. Och x upphöjt i minus 3, det är samma som att skriva x upphöjt i 3 där nere. Men jag tycker det är helt okej att skriva så här också. Så det här är derivatan av det där. B. Roten ur x. Samma sak här. Här vill vi skriva om det på den här formen. På något vis upphöjt i någonting. Och det här är samma sak som x upphöjt i en halv. Eller 0,5 får ni också skriva. Det är helt okej. Så om vi då har att det där är x upphöjt i en halv. Så blir ju derivatan, flytta fram den framför. Så vi skriver en halv, eller 0,5, gånger x upphöjt till, vi minskar den med 1, så det blir minus en halv. Och det här kan man ju också skriva 0,5, x upphöjt till minus en halv. Eller delat till x upphöjt till en halv. Och det är samma sak som 0,5 delat till roten ur x. Eller i boken tror jag de gärna vill skriva så här. Men för mig spelar inte det någon roll. Utan man kan svara så här om man vill. I enklaste form. Eller så här. Så det var om roten ur. Och skulle det då vara tredje roten ur här, då blir det ju en tredjedel istället. Och så på samma sätt. Så då vet vi hur det ser ut med när vi har någonting i nämnare och när vi har rotfunktioner. Nästa exempel så ska vi först och främst bestämma y'1 för den där. Och den här vill vi ju gärna skriva om. 1 delat till x, det är samma sak som x upphöjt till minus 1. Plus x upphöjt till 2. Och det vi gör först då, det är ju inte att sätta in siffran, utan vi deriverar ju först. Bara derivera. Vi får minus 1 x upphöjt till minus 2 plus 2x. Sen har vi deriverat. Och den där rätten behöver vi inte ha med om vi inte vill. Sen sätter vi in ettan. Så vi har 1 gånger 1 upphöjt till minus 2 plus 2 gånger 1. Och om vi då slår det här på räknare om vi vill, eller om vi kollar genom att ställa upp det. Det gör vi som vi vill, men det här blir i alla fall 1 plus 2. Så får vi får 3 där. Så vad har vi fått fram då? Jo, vi har fått fram i att när x är 1 så är lutningen på den här kurvan 3.
Sen på B ska vi bestämma ekvationen för tangenten till den här kurvan just i den punkten x lika med 1. Och då ser den ut så här. Och vi vet ju någonting mer. Vi vet ju till och med att k är 3. Det här vet vi ju också. Och vi vet även x-termen. När det, ja, x-värdet 1. Att det ska vi använda. Men vi måste ju nu få fram vad är y när x är 1. Så då sätter vi in det. 1 delat 1 plus 1 upphöjt till 2. 1 plus 1. Det blir 2. Och vad händer då? Jo, då kan vi stoppa in 2 där. För y var 2. 3 gånger 1 plus m. 2 är lika med 3 plus m. Om vi då flyttar över så minus 1 är lika med m. Så nu kan vi svara att ekvationen för tangenten ser ut så här. Y är lika med 3 som har lutningen till x minus 1. Så det var tangenten